Kolla! Vilket väder, Erik. Är det game on eller? När du säger sådär då. Ayo, let's go! Söndag morgon igen då. Vi sitter ute på Skutberget. Och om ni undrar vad det är som låter så är det jag och Peter som sitter och pratar. Ja, ja. Och det badar folk där. Vi har varit och börjat dagen i vanlig ordning med, eller jag har och springband och Peter har gymmat lite grann. Eller vad körde du då? Nej, jag gick i uppförsbacke, ja. Ja, just det. Du promenerade en liten sväng. Det gjorde i jag. Sluttning. Det var gött som fan. Fyra, åh oh, jävlar, kolla. Ja. Nu blev jag distraherad med en trasig sko där. Skit i det. Det har varit, det var ett tag sedan vi satt och söndagspoddade nu, väl? Förra söndagen. Gjorde vi det? Det gjorde vi. Just det, det var ett tag innan det, ja. Dåligt minne. Jag är helt jävla mätt och belåten nu. Jag har lyxat till det efter springpasset med en proteinbar och två stycken grillade i bröd ifrån macken. Ja, och det får man när man gör vad då, Erik? Jag fyller år idag. För 34 år sedan. 34 gången blir det. 34 gången som jag firas idag. Ja. Och idag ska jag firas med och inte göra ett skit. Jag vet, jag ska hem efter det här och så ska jag lägga mig och söv en timme. Ja, två timmar kanske. Det spelar ingen roll. Då ska jag ut och äta lite senare med familjen på Texas Longhorn ser ut att bli. Så det blir någon gosig jävla köttbet. Det blir det. Det ser jag fram emot. Så nu är 35-årskrisen ett faktum då? Typ. Jag kommer inte ha någon kris. Alltså, eller det kan jag inte säga så, men jag ser fram emot att bli äldre och jag har sagt länge och jag tror på att vid 35 där så börjar någonting. Ja. Kan det vara livet? Kan det vara inte då. Håravfall? Kan det vara riktig muskeluppbyggnad? Kan det vara, jag vet inte, men någonting som jag bygger nu kommer att ta fart och börja där vid. Ja. 35 års åldern. Jag sa det, när jag är 35 så ska jag vara i min livs bästa form. Jag är det redan, så det är ju liksom, det är inte världens svåraste mål att nå då. Nej. Det, det ska vara, jag ska bli nöjd med min fysik. Det ska bli jävligt nice. Och tycker du ska vara nöjd över din fysik, ja? Ja, alltså. Alltså, förstå mig rätt. Ja, ja, alltså jag är mer nöjd nu än vad jag var tidigare. Det är där vi är. Men det är ju korta stunder liksom, det är ju direkt efter passet eller när man ser vissa videor eller vad det nu än är. Så bara, shit, jag har ju gått ner i vikt. Så det är inte så att jag lever i det där och bara, oj, jag var gött nu och jag har gått ner i vikt och att jag tänker på det aktivt. Nej. Det var som jag hade när jag leasade den här A7an ett tag. Jag fick så jävla mycket beröm om vilken otroligt fet bil jag hade och alla var så jävla glada, men jag... Ja. Det var inte så fett. Det var när jag gick till den och såg den bak, den var fet. Jag är ju lika utrustad som frysen vi har hemma liksom. Ja. Det fanns tre funktioner. Gas, broms, blinkers och ratt. Det är fyra till och med i en Audi A7. Så fett var det inte. Men man får väl stanna upp och titta i spegeln ibland. Och gå tillbaka och jämföra. Och se vart man kommer ifrån. Ja. Jag vet inte vad någon som frågade om jag har mätt mig själv. Om jag har mätt runt midjan. Jaha. Kolla mått. Har du inte det? Nej, jag Nej. Tänker att när man pratar i mått så ser man ju inte resultaten. Vet du vad jag menar? Ja. Någon som säger att jag har gått ner 17 centimeter. Ja. Det känns som att det är ganska mör. Istället för att bara så här har jag sett ut, bara du. Ja, är 17 centimeter nog rätt mör då? Ja, det beror ju på vart. Det hade varit kul att mäta innan faktiskt. Ja, men ja. Det är som en upp hade det varit roligare. Ja, i och för sig dina ben då. Den kan ju mäta det. Exakt på pricket. Ja, jag har inte mätt sånt där. Jag vill att det ska vara helt jävla rå obvious att bara, okej, du har gått ner i vikt du. Om det har du. Du har tappat och byggt muskler. Ja, ja. Jag märker också vad jävla fort det går att hamna i bitch-tankar. Jag har ju slarvat lite med maten nu i typ en och en halv, två veckor kanske. Och med slarva menar jag att jag inte haft med mig matlådor och köpt ute istället. Så jag, men jag har ju köpt kyckling och nötter. Och jag har hållit mig till det jag ska äta men inte fått i rätt mängd.
kanske missat en lunch och äter när jag kommer hem, så det har blivit det har inte funkat bra. Och sömnen har inte varit bra heller, så det är många gånger jag liksom gått och tänkt så här, bara, ej du, fan alltså, det ska nog... Ska jag verkligen göra det här? Ska jag fortsätta? Ska jag lägga ner och bara ta en öl och 12 Pringles-rör? Så det var roligt, jag gjorde en bild på mig själv. Jag tog en bild och i en sån AI-app som lägger ihop i en vältränad kropp. Ja, just det. Då, alltså, du vet, när jag ser det där, då är det så jävla tydligt att du... Nej, då drar jag fram den här elaka kortleken jag har i mig själv. Jag snackar skit och hatar mig själv och bara, du höll käften. Du fortsätter, du ger dig inte nu. Lägg av. Så, nej, målet är viktigt. Jag har bestämt mig den här gången. Jag ska... Det ska bli bra, jag ska bli nöjd. Ja, det kommer. Ja, ja. Det är bara att fortsätta framåt. Och så får man ta de här söndagsmorgnarna med och bränna i sig lite körv, äta lite gött. Lyxat lite. Vad sa du? Lyxathet lite. Ja, ja, det behöver man ju också. Det gör man. Den blir helt... Ja, nej. Den blir sopsämst om man inte får det då. Alltså, ja, ja. Ja, det är ju helt... Jag tänkte på det förut. När jag såg en snubbe på motorcykel. Med någon sån här patch på ryggen. Ja. Och så många kan ju säga så här. Han valde fel väg i livet. Han gick fel val i livet. Och jag tänkte så här, vem fan är du att säga om han har gjort fel val i livet? Om det var det han ville, han har sett upp till det här och det var någonting han ville göra med sitt liv, så var det inte fel val. För han, nej. Är det inte fel val att vara fet? Ja, men förstår du vad jag menar? Om man ser någon som är obvious, okej. Okay, Vad gick snett? Varför gjorde du så? Varför har du inte prioriterat? Har du inte haft någon som har hjälpt dig på vägen? Har du inte haft någon form av mentor eller coach? Eller har du inte börjat din resa till att må bra på riktigt? Du kan ju må, jag säger inte att du inte behöver må bra som dretstor, men jag tror att du skulle må ännu bättre. Ja. Av att bli en bättre version av sig själv. 100%. Men jag tror många tror att de mår bra för att man blir fast i den där matdopaminfällan, det tror jag. Ja, ja. 100%. Och jag tror att man äter något slarvigt. Som igår, jag köpte en Subway, det var gött igår. Det var som, vad gött det var. Ja, ja. Det var gött när den var slut, var det. Sen kände jag mig äcklig. Hatar den känslan. Ja. Jag vet att det här är inget bra, men ändå så är det så jävla gött att sitta och tugga på den jävla baguetten. Men efteråt var det såhär, Jag flötade i sig en jävla svettig macka, ja, verkligen. Det är klart man ska göra det, men... Ja, ja, gud ja. Gör det. Se fram emot den. Inte bara för att man kan. Jag menar, det är inte hur många gånger jag kan ha gjort en sån sak att, ja, men ej, ska vi dra till Subway eller? Och så åker man i bilen och så bara direkt den här... mättnadskänslan ifrån mackan är över, så bara, men du, ska vi ta en cheese eller? Det är klart du ska ha en cheese, du, jag ska fan ha en glass också. Och så direkt när den mättnadskänslan är över så ska man hem och bara, du, ska vi gå förbi Go Banana Og eller? Ja, ja. En chipspöse, men du, jag ska ha fan två tipptopp här också. Och det är så lätt att det bara kommer in så otroligt mycket skit i kroppen. Ja. Ja, det... Men det är gött att få den där äckelkänslan också. För då blir det att du vill en träna hårdare veckan som kommer. Ja, ja. Den vill ha ut den där bajetten ur systemet. Jag menar, om man håller det till att planera sina, alltså med typ helger då, ät på helgen. Håll dig på veckorna, ät på helgen. Ja, vi körde ju onsdag förut eftersom vi hade quiz då på granden. Ja. Men nu är det ju två dagar i helgen här. Det är ju både idag, ja, idag får jag fuska också. Det ska jag också göra. Så det ska bli gött faktiskt. Ja, ja, det ska jag göra. Men mina så här, tankar på de här cheat mealsen nu är... De har ändrats drastiskt från början på det här. För då var det... Då var jag sugen på allt. Men nu så är det... Jag har inte samma mage längre. Jag vill ha potatis, ja. Och det har varit gött. Ja, ja. I början på veckan så funderade jag på om jag skulle köpa en sån här... 1 kilo stek på Texas. Men det är helt onödigt. Jag kommer aldrig kunna äta 1 kilo kött nu. Nej, men vad gött.
Alltså det, så här, det, vet, det svider i käkarna på mig när jag tänker på kilo kött. Eller bara en blöt jävla köttbet, pommes frites och bearnaisesås. Och så vill jag ha typ 4 Cola Zero. Ja, Cola Zero är fan viktig den. Helvete vad gött. Nej men det är... Det är så jävla viktigt att konstant påminna sig om vart man ska. Ja. Och vad man vill göra och inte falla för alla de här roliga grejerna. Och alltså, törs vara tråkig. Alltså jag har ju ändå varit tråkig då, eller måste jag säga, ett tag i och med att jag inte krös. Men i och med att jag inte super så har jag alltid varit... Alltså den lite törrare, för jag har ju alltid varit den som 9 gånger av 10 när jag inte varit chaufför gått hem tidigast liksom. Ja. Men nu är det exceptionellt mycket mer tråkigt när jag går och lägger mig vid 9-10 på en fredag lördag. Då är det riktigt så här, okej, nu är det farbror Peter som kommer fram här. Ja. Så men å andra sidan är klockan typ strax efter 7 någonting och vi sitter här och det är tvärgött väder medan folk är bakfull och ligger hemma och äcklig och har ångest och söver. Så det är såhär, okej, vem är den riktigt tråkiga personen? Ja. Eller där kommer det också, det där är cred. Ja, det där är rå cred. Ja, det är ute och springer så här söndagmöra. Det är råbra. Och det är såhär, det är så jävla... Det är så normaliserat att dricka alkohol, så det är helt sjukt. Jag menar, alla gånger jag har sagt att jag inte dricker, då är det så här, varför? Det ska alltid finnas en anledning till att man inte dricker alkohol. Men om jag skulle gå och säga till folk att jag dricker inte vatten längre, då är det ingen som skulle ifrågasätta det. Nej, men så fort det är alkohol ska ifrågasättas. Ja, men alkohol är ju så jävla... Det är ju jävligt roligt. Det är ju jävligt soft. Jo, men det är så här... Jag dricker inte, men varför? Jag gör det inte bara. Jag dricker inte bara. Jag vet, jag såg någon reel om det där. Varför säger du inte bara för att jag är alkis? Jo, men jag det har ju börjat sagt nu, herregud. Ja. Men i början när man inte ville liksom så här, när det var lite skämmigt fortfarande. Ja. Då fick man typ förklara varför man inte vill hälla i sig massa gift och död i sin kropp sakta. Ja, eller nästa gång någon frågar, som du vet, som har... Jag brukar säga att det slutar med att jag sitter med tjack i näsan. Ja, jag skulle precis säga det. För att avsluta en sån diskussion med varför man inte dricker, så säger bara, men för att sluta med att jag baljer i mig kokain. Ja. Då kan du bara säga, okej, vad fan. Eller så kan man säkert röka hasch eller något sånt här dret. Jag vill inte ha det. Då går det så, fort över. Ja. Nej, men det är så sjukt att man ska rättfärdiga den. Men jag dricker inte, skulle jag säga att man inte dricker vatten längre, så skulle bara gå typ okej med det. Ja, exakt, måste jag säga. Jag har slutat ta hand om mig själv. Jag har börjat äta bara skräpmat och jag mår dåligt och bara, okej, men det är okej att känna så. Ja. Du är så jävla okej hela tiden. Och du är så jävla okej som du är. Det är fan det mest elaka du kan säga till någon. Ja, speciellt om det inte stämmer. Ja, men alltså, du är okej som du är. Men du kan bättre. Du kan mer än det här, då. Ja. Det är ju att bry sig om någon. Ja, gud ja. Men jag verkligen hatar någon som skulle säga, du är bra som du är. Du behöver inte jobba på någonting. Du behöver fan inte göra någonting med ditt liv. Du är fan fulländad, helt jävla fläckfri. Det måste vara värdelöst. Ja. Det måste vara sämst att inte ha någonting att jobba för så. Ja, men alla kanske inte vet vart man ska leta för att få dem... Nej, men jag pratar inte bara hälsomässigt. Det finns ju andra saker man kan jobba på. Jo, men... Så är du bra som du är. Är du en bra farsa nog, till exempel? Kan du bli bättre förälder? Kan du vara en bättre son? Alltså, det finns ju massa olika aspekter i livet som man kan bli bättre på. Ja, gud ja. Det är det jag menar. Ja, gud ja. Ja, men man kan ju försöka sakta men säkert att bli... Vad heter det... Bättre på allting. Det är också det som är skönt med att bli äldre. För att det är ju på tid som du blir bättre. Ja, gud ja. Du kan ju liksom inte vara i din livs bästa i 25. Nej. Hur skulle du kunna ha haft tiden till att bli det? Det är det jag menar med sig. Du är 35. Tänk dig 45. Ja, 45. Det är länge kvar då. Ja. Ett decennium är det. Och så sitter helt jävla jacked med den jävla stora, onödiga, det är inte fan vet jag, Gucci flip-flops med tuttplattor som sticker ut så helt svullen. Gucci flip-flops. Ja, men varför inte? Ja. Gucci. Och sitta och bara vara 12 år in i rutinen.
Ja. Hjälpa andra till att nå sina mål och drömmar. Coacha folk till att göra bättre val för sig. Ja, alltså det var mår så jävla mycket bättre. På tal om det så tog en printscreen här förut. Väldigt passande då till att vi ska sitta och prata lite tankar och motivation hit och dit. Jag fick en snap här av någon. Jag har ingen aning vem det är. Det står i alla fall. Tjena, jag måste bara få skriva av mig lite och tacka för all pepp du ger. För kan du så kan jag. Nu kör vi mot ett bättre jag. Let's go. Det är så jävla... Exakt så är det så sant. Och så är bilden också från en cross eller ett springband. Ja, ja. Så det är... Det är så jävla viktigt med de här målen. Och så ännu viktigare det är vad fan är målen för någonting? Återigen den här ribban. Sätt ribban efter vad som är möjligt för en. Och även ja. Tillåta sig själv att lite beroende på hur livet ser ut. Men att ibland sänka ribban. Men så att du fortfarande har några mål att klara av. Ja, för men alla har ju inte möjlighet att gå upp så tidigt som du gör och träna ju det. Alltså... Så att man det kanske får träna efter jobbet eller vad det nu är. Jag menar, det de håller på med, där är träning. De är ute och går med 100 på mig. Ja, 100%. Jag menar är det finns många som har jobbsituationer där de jobbar skift, tre skift. Ja, alltså det. Som är... Bara det är ju... Hur fan skulle du få det att gå ihop? Bara jobbet där och då. Så, eller om du är ensamstående eller vad fan det är nu en är som... Sätter käppar i hjulen för en så... Men alla har ju... Vad ska man säga? Alla har ju sin egen utgångspunkt och... Sin egen nivå vart man kan köra. Att man bara gör det och fortsätter framåt och inte tappar det och börjar... Är det det? Skita i det. Och det sker oftast när det blir för tungt. Eller blir för mycket typ. Jag tror ju stenhårt på det där. Jag vet inte vad som sa det, men det här... Hur du gör någonting är hur du gör allting. Ja. Den är så här. Den stämmer den. Ja, men till viss del också. Jag vet vi har pratat om det, hur du gör någonting, hur du gör allting. Ja. Men jag tänker på det där med balans nu. Jag tänker hur fan ska man kunna bli bäst på någonting och samtidigt ha balans? Nej, det går ju inte. Nej, exakt. Och jag menar, det är det. Om du fokuserar stenhårt på ena så kommer du ju göra... Då är ju inte allting, förstår nej, du? Då är det ju, dan är bra, då är du skit där, då får du jobba där och då blir det, så man får ju hoppa runt och sen på något sätt pussla ihop det. Ja. Och så går du all in på en sak så kommer du förmodligen bli bättre på det andra också, tror jag. Ja, ja. Och återigen, då sitter man där vid 45 och har lagt det här pusslet i många, många år. Ja. Här är vi gött. Solen skiner nu på 34-årsdagen, det gäller vi. Det är ödet. Ja, ja. Nej, men alltså, det var 1990 då Mona Björk slängde ut unge herr Björk. Ja. Vi pratade om det igår. Jag var dretliten när jag kom. Alltså väldigt för tidigt också. Du kanske kompenserar upp det nu då. Genom att bli dretstor nu. Ja, exakt. Dretsvullen. Ja, men det är nice. Man märker också vad mycket... Jag menar som där när vi tränade var det i förrgår med Emil. Ja. Alltså det vi gjorde då i min värld är ju bra mycket roligare än en krogkväll. Ja, ja. Alltså 100% också. Alltså verkligen, jag gillar när man hamnar i den där modet där det är... Men när det är tungt som fan när du fortsätter. Ja. Det är askul när man taggar varandra. Ja, det är det. Så det är mer såna, det blir under höst och vintern, det är mer, alltså betyder mycket mer kvälls, pass, eftermiddagspass. Ja. När man har mat i systemet och lyfta vikter på morgonen är helt klen. Ja, det var skillnad. Inte jämföra pumpet heller. Nej, den jag la ut, Jesus, jag kände mig verkligen stor. Ja, ja, ja. Helt sjukt. Ja, ja, det var fysikens mamma. Det var sjuk skillnad, så det är asnice. Och många som påpekar också då. Ja, ja, det är klart. Men det är ju det återigen. Alltså resultat. Stör folk. På kroppen, ja jo. Det är också för att du kan inte fuska med det. Du kan inte... Precis. Du kan liksom inte gå och köpa det någonstans. Du måste göra jobbet för att få det. Ja, gud ja. Och det är ju den största formen av kärlek för sig själv. Att skita i någonting just nu.
För att må bättre sen. Ja, ja. Skita i den där goa lilla bike-linen som ligger på bordet och den där iskalla ölen. Eller skita i den där dretgoa double cheesen. Eller godispösen. Jag tar till helgen istället. Alltså jobba för det. Jag blir så jävla mer godare också än att ta det på en onsdag liksom. Eller på en tisdag. Sjuk skillnad. Alltså efter vernissaget igår när jag gick ut från Maxi. Ja. Och åt glass. Ja. Hur gött det var, eller? Kände sig och vägen. Köpt såna där osötade bubbisar. Oh! På tal om det, jag har 3 stycken sådana i frysen. Jag minns när jag la dem där så tänkte jag, det här kommer jag glömma bort. Sen jag öppnade frysen så kommer jag... Just det, jag kommer glömma det tills jag är i frysen. Ja, så jag kommer få en till wow-upplevelse sen. Nu ska jag hem och vräka bubbisar. Bubbisar också? Ja, det är klart att jag valde bubbis av allting. Det låter så jävla... Ja, det gör det. Det är gulligt på något vis. Jag ska jobba stenar så jag får ta en bubbis på lördag. Amen. Nej, men det är fan, det är så komiskt vad många det är som stör sig på att någon mår bra. Jag tycker det är ganska så här. Jag får inte så mycket sånt, ja. Jag har fått det nu. Efter jag la ut den där så var det många som skrev att man ska lugna sig. Och då säger lugna. Men jag har gått upp, vadå, 9 kilo på 10 månader. Då har jag gått hur lugnt som helst. Ja, exakt. Inte så att jag stressar upp kilorna. Det är inte ens 1 kilo i månaden, kära du. Ja. Så att... Men det svider väl i folk, det är väl det som du säger. Man kan liksom inte köpa det. Du måste göra jobbet för det. Ja, exakt. Och frågan är om det som vi pratade om tidigare, att de är... De tittar på sig själva. Ja, de tittar på sig själva. Hatar sig själva, vad gör de? Fuck, det där gör inte jag, det där borde jag göra. Ja. Nej, men också någonting som jag har tänkt mycket på nu, det är folks förmåga till att bli stannade hela jävla tiden av vad andra tycker och tänker. Ja, men det... Man måste alltid göra allt, man krånglar till allting i sitt huvud för innan man ska börja med grejen och innan man ska göra det och innan. Fan, kör bara! Ja, alltså det spelar ingen roll var du börjar med så kommer du vara sämst första gången. Ja. Alla har ju varit sämst första gången när de börjar. Jag kollar din voice-over till exempel. Vet, jag kommer få göra en ny sån, kommer jag få göra och bara lägga upp den så att den blir bättre. Jo, men det är så här. Det är det jag menar, man är ju sämst när man gör någonting första gången. Jo, men alltså det är ju en sån jävla styrka i att faktiskt kunna göra som du gjorde där och då. Släppa den där asdåliga voice-overn som du gjorde. För han var ju... Ja men kolla här, det är också så här, är det första gången, ja, så får man räkna med att det är asdåligt. Ja. Men att våga släppa någonting asdåligt och bara, kolla här, jag har gjort den här, gå in och titta på vad jag har gjort här nu. Jo, man släpper, skita i det, vet du vad, kolla, kritisera, gör vad ni vill. Om man kan släppa den och genuint bara strunta i vad som kommer i efterhand, i regel så kommer inte ett skit vad man tror att man ska få. Och nu kommer folk säga så till mig för att jag var en dålig på voiceover, men ingenting händer. Nej, och vad är det värsta som kan hända, att någon skriver en kommentar på YouTube? Exakt. Som en person som jag inte känner. Ja, exakt. Ja, det är så här. Det känns inte som att jag kommer lägga så mycket vikt i det oavsett vad kritiken är. Nej, men du gjorde det. Och det är det som är poängen i det hela med att men du vågar göra det. Och, ja, men där har jag varit flera gånger också med att visa tavlor eller släppa den här repeat-låten. Bara, men vet du vad, vem fan bryr sig? Kör, släpp ut! Ja, majoriteten har det tyckt att det är roligt ändå. Exakt, för att också det är ju i när man gör någonting som det är ju skapandet i det hela som är det roliga. Ja, ja. Så kan jag tänka många gånger om just poddavsnitten när vi sitter och köter skit så är det askul. Sen så när folk hör det en vecka senare, eller ännu längre, så är det så här, det där är gammeldret. Ja, det är det. Det var ju länge sedan det. Det är, ja. Nu piper det i pompanlarmen här. Det gör det. Nej, jag vet inte, men folk är... Jag vet inte. Vad folk tycker, jag har väldigt svårt... Alltså svårt att ta till mig så, vad folk... Och bry mig om vad folk tycker. Vissa människor... Alltså folk jag inte känner skiter ju fullständigt i vad de tycker. Ja, men jag menar, det är ju det jag menar. Men det är de som de flesta oroar sig för. Jag tror inte bara det, jag tror det är även mycket folk i sin närhet. För alla har ju, eller inte alla, men de flesta har ju folk i sin närhet som börjar varna en. Gör inte så, stick inte ut, gör inte det här då.
Ja, 100%, men det är bara alltså... Men vissa människor, det är ju klart man bryr sig om vad de tänker, sina närmsta. Jo, men om du hade tyckt att min boy så blev sög så hade du släppt den ändå, det är inte det. Ja. Men nu menar jag... Alltså jag vill ju verkligen att min dotter ska kolla på mig och se mig som en förebild och se hur jag jobbar och hur jag sliter och att henne bryr jag mig såklart vad hon tänker. Och min brud också. Jag vill ju att, alltså... inspirera folk, där bryr jag mig vad folk tänker. Ja, men det är ju skillnad. Eller kanske inte tänker utan hur det påverkar dem och hur de kan må av det. Det driver mig som fan. Ja, men det blir ju skillnad det, tycker jag. Men att inte göra det för att någon kanske tycker att det är dumt. Det är så här, ej. Det hörde jag Wes Watson var i någon podcast, var en snubbe som sa det. Mitt ego är jävligt bra för vissa människor. Och det är ju människorna i hans närhet. Om man alltid ser till att ta hand om sig själv och jobba på sitt bästa jag och vara sitt bästa jag för dem, så är hans ego jävligt bra för de människorna. Jaha. Alltså som fan också. Och människor ska alltid, jag vet inte. Och det har blivit värre nu också. Alltså det är hårdare nu på nätet än när vi var, när vi var yngre. Alltså klimatet nu går inte jämföra ens. Vad menar du? Ja, men alltså det här med nätmobbning och sån skit som är nu, det typ existerar ju knappt. Ja, nej. Så någon kunde vara elak på Lunarstorm, det var liksom så här, han skrev att jag var det och det. Nu är det ju verkligen hårt. De står helt stört. Vissa har sett mörkt. Vissa har sett TikTok. Ja. Och det är så här, men lugn dig nu. Det är ett barn som sitter där. Ja, men det, exakt, det är som att internet och... alltså världen, det är två olika världar. Ja, det är det. När man hör, man får inte säga så, man får inte göra så, alla får vara hit, alla får vara dit, och så kollar man internet så är allting draka motsatsen. Det är liksom tvärmörka skämt och det är, jag får ju massa såna här reels skickade till mig och det är ju, man får väl lära sig också att det här är, ja, det är telefon bara, skratt åt det. Alltså humor tycker jag alltid, skämta tycker jag man får göra om allt. 100% också. Det tycker jag, 100%. Och det är väldigt mycket för det här, så, vad heter det, yttrandefriheten. Ja. Men man vill fortfarande inte vara så elak mot människor på det sättet som folk är. Nej. Man ska visa respekt. Ja, precis. Men det är ju... folk är tvärdåliga på det där. Jag tror fan aldrig har kommenterat något sånt där onödigt någon gång. Nej, inte jag heller. Inte vad jag kan komma på. Det känns så jävla trolligt på något vis. Ja, men var någon sån här skrivbords... krigare. Ja, exakt. Skrivbordsgangster var häftig bakom en skärm. Nej. Fan vinner jag på det. Fy fan. Hej du, nu ska vi... som sagt, det är 8 november. Det är mitt nästa mål här nu. Så jag väger dig då? Så jag väger in mig och det har varit en... det är jobbigt att inte ställa mig på vågen. Jag gör det varje dag typ jag. Alltså det gjorde jag också. Det är gött det. Men... 8, det är ett jävla bra tag kvar. Det är inte skitlänge kvar tills det är 150 dagar så... Nej. Det är kul att kunna bocka av den. För att se hur man kan se ut. Det... du har ju igår så hade jag ju en skjorta på mig sen nerstoppat. Och jag har aldrig kunnat haft liksom skjortan nedstoppat för det viker upp sig för att jag har en jävla mage som du vet. Ja. Det blir inget bra. Nej. Och jag tycker det ser clean ut när det är liksom platt hela vägen. Ja. Och jag vill uppleva det här på min egen kropp. Det kommer. Hur kan jag se ut med en skjorta som sitter i där utan att vara en krusidull innan? En krusidull? Ja. Det är vad jag vill göra. Med min kroppjävel. Ja, men alltså det är skönt också för att du vet... det är ju det. Det märks så jävla tydligt när en vältränad person kommer in i ett rum också, oavsett. Ja. Ja, men jag blir glad när jag ser folk som är... man ser att de har ansträngt sig. Ja. De har tränat, det är askul. Det är som när Per och hans polare kommer igår. Han står där med svullna armar liksom. Jag blir så glad om att se. Han var sådär, ja. Bra jävla jobbat. Han har bestämt sig för någonting och han har gjort det. Han har... fortsatt också. Ja. Inte bitcha ur. Exakt. Fortsätt. Eller börja och sen lär dig att fortsätta.
Ja, ja. Det är väl det man ska göra om man sätter upp de här orimliga kraven för sig själv. Att jag, innan jag börjar träna så ska jag göra det här och det här och det här. Och så får man massa hittepåer för att inte göra det man har sagt. Ja. Börja bara. Och våga fejla för att börja igen. Tills du lär dig hur du ska bygga upp det så du kan fortsätta med det du börjar med. Ja. Och det är ju det som är ribban igen. Gud ja. Sätt inte ribban så du inte kan fortsätta med det. Ja, när har du inte tränat förut så är ju 5 varje morgon och springa en timme varje dag 7 dagar i veckan. Dålig grej. Det är ingen bra grej att börja med. Ja, det är rätt mycket det. Ja, det är ju det. Jag kommer nog att dina beninner modder i första veckorna. Jag var som han vi snackade med igår. Jag vet inte om det var du. Det kom en äldre gubbe till oss utanför studion. Jo, det var det, visst ja. Det. Jag behöver inte nämna några namn. Han är ju 60-plussare som går på gymmet och berättar att han inte får titta. Ja, ja, ja. Ja. Han sa ju det att han kände en som är på gymmet verkligen. Så han bara såhär, 5 dagar i veckan! Ja. Alltså som att det var helt mindblowing. Ja. Och jag tänkte så här, det är rätt mycket ändå, men vi är där 7. Ja. Jag säger inget. Men det är 7 dagar i veckan. Ja, för det är så jävla gött att vara där 7 dagar i veckan. För då finns det liksom inga förhandlingsmöjligheter. Okej, men jag går dit. Om jag inte går dit idag så kan jag gå dit 6 gånger nästa vecka istället. Så kan jag vara ledig en till den här veckan. Alla sådana förhandlingar med sig själv försvinner genom fönstret när man har satt upp 7 dagar i veckan. Ja, den där inre dialogen. Det är det som är gött. Du slipper ännu en inre bitch-dialog med dig själv när du vet att du ska vara där 7 dagar i veckan. Ja. Det är det som är gött. Samma sak med maten på veckorna. Du vet, jag vet precis vad jag ska äta. Det finns liksom ingen utrymme för det. Det är det som är så gött. Den slipper det då. Ja, exakt. Och det är så många som vill in och ändra på mina rutiner också. De vill in och ändra vad jag ska göra. Ja, ja. Gör så här istället. Gör så. Du borde testa det här. Alltså, ja, det många gånger så kommer det säkert ifrån någon som har... Många bryr sig säkert, ja, men många är också så här, öj, du vet inte vad du pratar om. Ingen, ja, kom inte hit och... Alltså, nej bara. Många bryr sig inte, men jag tror många gånger att det ändå kan komma ifrån en vad ska man säga... En bra plats hos den som sa det. Ja, ja. Och inte det... ifrån och hat och så här, du din jävla... Ja, nej, men, nej. Men prova gör så här. Gör det här. Gör si och så. Och jag tänker därför att det är också... Ska någon... Ska jag lyssna på någon så vill jag gärna att det kommer ifrån någon som bevisar på resultat om det vi pratar om. Ja, gud ja. Som inte har läst det liksom. Eller sett det på en TikTok-reel. Exakt. Vill jag ha gymtips så ska det liksom synas på honom. Obvious. Ah, ja. Ja. Vi går inte till en tatuerare utan tatueringar. Finns det ens, tänkte jag säga? Ja, det finns. Men det är inte många. Jag menar, det är som Viktor på studion liksom. Han är ju... Han är ju tatuerare. Han ser ju ut som en tatuerare. Ja, det gör han. I hela ansiktet fullt. Ja. Och det är också stenbra. Skulle någon liksom komma och vilja ha en tatuering i ansiktet skulle jag alla dagar rekommendera att gå till Viktor. För att han har det själv, ja. För att han har det själv. Jag kan också göra det, men det är så här, Viktor, han är... Det är ju en... vad ska man säga? En stil, vad kallar man det? Han lever ju med det. Ja, men en stil och har de där fullgaddade ansikten. Det går till någon som verkligen... Ja, men lever det själv? Ja, ja. Det, annars så blir det ju... Han vet ju han. Ja, verkligen. Ja, fy fan vad gött. Peter här har ju sett till att styrt lite kameramannajobb också. Lite vloggar och skit som kommer hamna på kanalen här. Var släpper du det här förresten? På Judith. Judiths TV. Idag förhoppningsvis. Coolt. Jo, det är coolt idag. Ja. Coolt. Eller ja, vi får... Ja, för ni vet ju inte vilken dag det är, så det spelar ingen roll, men ja, idag förhoppningsvis. Det är söndag idag, 11 augusti, vet de, för det har vi sagt flera gånger. Ja, det kanske var. Det fyller år, ja. Herr Björk fyller år. Ja, det är sant, det är sant, det är sant. Ja. Det är att ni släpper ju min 9. 9. 00. Kommer vloggen då? Ja. Ja, men en halvtimme där. Ja, alltså då kanske är dumt att kasta upp den här en timme efteråt, det var mer så jag tänkte. Nej, kör. Ja. Vi får gå in och följa kanalen. Tryck på den här knappen här någonstans som säger följ, så får ni en sån här... Tryck på den här knappen, ja. Vi får en liten chauffräs som säger till att nu har vi släppt någonting. Aviseringar, heter det så? Det gör det nog. Subscriba på kanalen. Judiths TV. Repeat official. Subba upp. Jo, men det tror jag. Det går fort.
Nej, så den kom, Krille klippte ju den vi var och filmade på musikquizet sista där. Ja. Den är nu färdig. Fan vad nice. Det tror jag. Vi ska kommande vecka ut om rutiner, mat, träning. Och din inre fitness. Jag ska försöka få ut, eller få ut, få heter det. Jag ska försöka träna mer eftermiddagar. Så bara köra någon form av cardio på förmiddagen. Eller på förmiddagen, på möra blir det väl. Och sen tungt på eftermiddagen. För det var sån jävla skillnad på pass. Ja, ja. Det vill jag göra, men det är 2 gånger per dag. Det blir... Ja. Ja, det går. Det är bara... Ja, det... jag kände det. Det går, men... Det blir mycket tid. Det är det jag menar, men när jag kom in i den här min springrutin på morgonen nu, det är liksom mycket annat runt omkring som ska funka för att ena rutinen ska fungera. Ska man lägga till en så är det... Det går inte att gå för hårt ut med det med en gång. Nej, jag kommer inte att köra... 2 gånger om dagen, varje dag, ja, nej. Det blir det inte. Rapar du precis? Ja. Det smakar typ Fanta. Nej, det är Loka Hallon Rabarber. Mm, då var det rabarber jag fick. Ja, det blåser ju där. Nej, så 2 gånger per dag, 7 dagar i veckan blir det inte. Nej. Inte än, ja. Exakt, inte än. Vi får se om vi sitter där någon gång och bara... 2 dagar i veckan! Varje dag, och så är det en jävla kärring! Nej, men i alla fall... Och så äter vi bara råmjölk. Jag kan tänka mig att 2 eller 3 dagar i veckan blir det i alla fall. Det blir det. Ja, men speciellt om man ska köra, alltså ben är ju jävligt gött och... Ben och rygg blir ju definitivt eftermiddagar, för det är inte en sån idé att köra på morgonen där. Det var inte ens träningsväg dagen efter jag körde ett benpass på möra. Sist vi körde rodden på morgonen, då tog jag ändå i och då hade jag ont efteråt. Ja, men det var... Ja. Det var också på möran. Det var ju så jävla klen. Ja. Nej, men rodden är god att ta i. Benpressen och bröst. Ja. Det är så tungt. Ja, det är ju verkligen det. Så det får nog bli... Det är målet i alla fall. Så vi ser hur det blir. Sen så är det väl som vanligt. Jag ska försöka inte äta så mycket kyckling den här veckan. Och se hur min mage blir. Alltså min mage har blivit jävligt annorlunda nu. Så jag har haft magbekymmer den här veckan. Och jag vet inte om det beror på att jag äter så jävla mycket kyckling. Jag ska bara testa att äta köttfärs den här veckan. Och se ifall jag är bättre i magen. För då vet jag att okej, det var kyckling. Det blir dåligt, ja. Ja, jag skiter mycket nu. Jo, det är varje möra när jag kommer så har du en halvtimme kvar på band och är skitnödig. Alltså, att... Ja, just det. Ja, kolla här. Alltså, springa en timme på bandet, det är inga problem. Nej. Men att springa en halvtimme skitnödig på bandet. Det är ett problem. Du vet, det är otroligt jobbigt. Det spelar ingen roll om man höjer eller... sänker farten eller man ökar lutning på det jävla bandet. Nej. Det är det senaste jag har lagt till någonting i rutinen. Oh, jag är skitnöd i 45 minuter nu. Men du ser ut som att du nästan gör gång när du håller dig några steg. Ja. Du är sådana som går fort. Ja. Så ser du ut ibland när du kniper. Ja. Nej, men det gör ont på riktigt. Det gör... Ja. Ingenting att rekommendera. Och då, flera gånger får jag gå på toa innan jag går till gym också. Det kan vara mökreatin kanske. Ja, 5 gram kreatin om dagen. Ja, det är ju pulver där. Sen så äter du ju rätt mycket kött också då. Ja. Det är ju det, du kreatin i ja, kött. Ja, så såklart. Så det i alla fall. För jag måste bli av med magbekymren. Ja, det går inte. Usch. Men har det blivit bättre eller har det blivit... Den här veckan har varit katastrofal. Jag har så jävla ont i magen. Men om du jämför med innan då, för du har ju alltid sketet dåligt. Ja, men jag har inte haft ont i magen. Ja, okej. Nu har jag liksom ont i magen. För ont har jag också haft. Ja, jag vet inte om det beror på att jag äter så jävla mycket kyckling. Jag har fått för mig det i alla fall, för att varje gång jag äter sista matlådan som oftast består av kyckling så har jag ont i magen på kvällen. Så jag ska testa att byta ut all kyckling den här veckan mot bara köttfärs och så ska vi se ifall det blir bättre. Ja. Ja, det är nice. Jag tör att äta bara köttfärs den veckan, men ja, det är en vecka bara. Jag säger nästan hellre bara köttfärs än bara kyckling. Ja, gud ja, men det kan vara gött med variation också. Ja.
Så när jag såg, nu när jag åker förbi hemma så åker förbi och köper mig 2 kilo kött först, tänkte jag. Törr kyckling är ingen gött det. Nej, det är jag är tvärnoga med kycklingen att den är exakt 70 temperatur när jag tar ut den. Jaså? Ja, gud ja. Då var han som saftigast. Ja. Den är så digital termometer så är liksom så här, okej, nu har han 70, ta ut den. Törr kyckling, nej, det är som grus i munnen. Så det är jobb, spännande att se också när vi får upp panelen i podden, Rabarberbaren. Ja. Vi kan sitta där och spela in lite motivational också. Ja, för då sitter man bättre, tror jag. Ja, det här var ju fan gött. Det här är ju mer sövarpodden. Ja, det här, nej, men det här är så här. Jag njuter av mitt liv-podden här nu. Ja. Ja, exakt. Det här är fan njut. Vattnet låter. Vatten är jävligt avslappnande, bara lätet av det. Ja, det är det. Ja, det är det. Och det börjar bli kallt nu också. Och så ja, om du jämför med månaderna nu så är det ju kallt liksom. Om du jämför med hur det var för 2 veckor sedan. Ja, som fan också. Undrar hur det kommer bli liksom i... Alltså vi har tiden framför oss nu. Jag ser inte fram emot den. Vad dåligt jag ser fram emot den. Står vi bilen 4:30 på morgonen och skrapar ut den, kommer vara dretsköj den. Nej. Vad jag noll ser fram emot det. För du gillar ju den här mörka, depressiva perioden som kommer nu. Ja. Hatar den, ja. Jag snackade med min faster igår. Hon sa också det, att hon ser fram emot som fan. Hon gillar den där regn och rusk och kyligt. Och... Jag tycker det är gött som fan. Det är liksom mysigt på något sätt. Ja, någon dag ibland, ja, men inte en hel alla årstid. Det går fort. Ja. Nej, det gör det inte alls. Det har dret lång tid, gör det. Nej, jag... Mörker och skit, fy fan. Det är så mörkt när en går till jobb och det är mörkt när en kommer hem från jobbet. Ja. Och det är det ju hos mig också, där i källaren. Ja. Det är ju mörkt, eller mörkt är det inte, men det är ju... Jag sitter där nere, ja. Vad händer idag? Matlådor. Gött. Vitaminpåfyllning. Klippning. Klippa. Alltså klipp från igår, från i förrgår, det här och mitt eget. Ja, jävlar, du har klippjobb nu, du. Det har jag. Plus att vi ska iväg i veckan någon kväll och filma också. Var ska vi då? Nej, jag ska iväg på ett jobb. Jaha, okej. Okay. Jag tänkte väl, vad fan har vi sagt nu? Nej, jag ska iväg och filma ett jobb under någon eftermiddag här. I veckan. Och det är nice. Ja, vi skulle ta det på... Fan var det? En kväll är vi typ 6-7 någonstans. Men det ska bli kul. Så ja, det är mycket nu är det. Men det är samtidigt helt roligt. Jag tycker om att sitta och klippa så att jag har ingenting emot det heller. Direkt. Nej, det är asbra. Och snart kommer det in ordentliga med pesetaspar också, det är gött. Det tror jag. Ja. Ja, hej. Har det gött eller? Hej, dessutom. Exakt. Gå in och... Följ oss på kanalen Judiths TV. Det är ju här ni ser det, så ni borde ju bara kunna hitta det här någonstans. Klick på den där subscribe-knappen. Mm. Gå även in och följ oss på andra sociala medier. Instagram, Judiths_tattoo, Drottninggatan podcast. Och så har vi även Grand Galleri, för dig som vill ställa ut lite konst. Och gå på vernissage och så vidare. Vi hade vernissage igår för Dr. Krix. Hans tavlor kommer att hänga där i lite mer än en månad. Ni finner tavlorna på Grand Galleri på Drottninggatan här i Karlstad. Ja. Exakt, det blir jättekul. Och fortsätt gärna att uppdatera oss med eran resa, med vart ni är på väg, vad era mål är och eran progress bara till att bli en bättre version av er själva. Skitkul att ni tittade på den här söndags vad blir det idag? Idag blir det väl typ... Njuta av livet-podd. Njuta av livet-podd på födelsedagspodd blir det. Ja, födelsedagspodd med Statoil-körv. Det är inte en Statoil längre. Nej, då har det dessutom OK på. OK Q8. Precis. Bästa, ta hand om er och ha det bäst. Vi ses. Fyllelu.